Hej och välkommen till Frysen Airsoft. Idag ska vi ta en titt på det senaste rörpumpsiktet från Strike Systems. Så vi börjar med att ta en liten koll på det, se hur det ser ut. Sådär, så ni sett i alla vinklar. För- och nackdelen med det här siktet är just att det är extremt, extremt billigt. Det kostar bara 129 kronor, vilket är alltså en fjärdedel ungefär av vad ett normalt rörpumpsikte kostar i butik. Bara för att det kostar 129 spänn så betyder inte det att det är mycket sämre än de andra, utan ljuspunkten är väldigt, väldigt fin. Jag tänkte att jag skulle försöka visa den för er här. Ska vi se om vi kan hitta den punkten så att ni ser. Ni ser att punkten, den delar inte på sig särskilt mycket utan den håller en fin balans och gör sitt jobb. Och det är huvudsaken med ett rörpumpsikte. Det är väldigt lätt att komma in i ett sånt här sikte. Om man tänker om man har en tub så måste man ofta liksom leta ner sig med huvudet. Här är det direkt ett öppet glas som man går in, träffar och hittar punkten. Andra fördelar är att det är väldigt lättmonterat. Två skruv i botten, skruv på vilket range-system som helst, 14 mm. Vi har justering här bak för upp och ner på siktet och här fram för åt sidled, höger och vänster. Sen hur man byter batteri gör man genom att dra bort den här lilla gummiplutten så ligger ett vanligt knappcellsbatteri där under. På med den igen så fastnar den. On-off-knappen har vi vid sidan här. Nackdel är väl då att vi har ingen justerbar ljusstyrka utan det är en punkt som gäller och det är on-off. Det är heller inga olika färger utan det är bara ett rött sken och det är det som gäller. Men vad förväntar man sig av 129 kronor? Jo, att den gör sitt jobb och det är exakt vad det här siktet gör. Kolla in på vår webbshop eller ring oss för att få mer information om det. Ha det gott till dess!